Hallå! Nu sitter jag igen med om möjligt ännu sämre ljus. Ljudet är väl likadant. Men det kan inte hjälpas för nu har jag läst den andra delen, Awakening from the Meaning Crisis och Flow, Metaforer och den axiala revolutionen. Det här är så komplext så att jag tror att det tar lite mer än 10 minuter. Men skit i det, för ibland får det ta tid. Och det vi kan gå in på nu, om vi börjar till exempel med flow, så är det ju att du, och det här har varit centralt för människans utveckling under egentligen alltid. Att på ena kanten så har du dina utmaningar, på den andra så har du dina färdigheter. Och om det du gör är tillräckligt utmanande, men också ligger i linje med vad du kan, men kanske lite mer än vad du kan. Så du blir lite frustrerad, men samtidigt så känner du att du rör dig framåt hela tiden. Då ligger du i ett flow. Om du märker att utmaningen ligger långt över dina färdigheter så får du bara ångest. Och om du märker att dina färdigheter är långt större än dina utmaningar så blir du uttråkad. Och det lär ju kanske inte hända på närmsta tiden inom arbetsplatserna, så för att det händer alldeles för mycket nu. Det han tar upp är också någonting som är intressant som heter flow induction machines. Att vi har ju byggt upp vissa sätt att introducera flow. Till exempel datorspel är fantastiskt bra på detta därför att du levlar fort, kan du göra i början. Och utmaningen ligger precis över vad du är van vid. Det finns tydliga regler. Och det avancerar hela tiden. Och det är tillåtet att misslyckas för du kan gå tillbaka och sådär. Så då är det och det kan jag också glida in i online gambling och annat som inte alltid är bra för folk. Men det han pratar om här också är att i relation till flow, för ni kommer ihåg det här nine dot problem. Det handlar om breaking frame många gånger för att du ska få inte bara vara ett flow-tillstånd. Han Csikszentmihalyi. Inte fullt så lätt att uttala. Det är att du helt enkelt ser problemet framför dig på ett helt annat sätt. Sen kommer vi till en grundläggande, jag tror jag lärde mig detta på filosofins grundkurs första terminen, att blanda inte ihop kausalitet med korrelation. Och föreläsaren då han sa att så här, oh, jag åt en korv idag och sen ramlade jag i sjön. Det är nog bäst att jag inte äter så mycket korv längre. Och det där fastnade hos mig sedan dess. Men och jag vet att jag hoppar mellan idéer nu, men det är bara för att de här kurserna är sådana. Det är liksom bara wow, fram och tillbaka, fram och upp och ner, upp och ner. Och det är helt enkelt för att när vi ska till okej, second order thinking. När vi ska tillskriva världen, alltså okej, så här funkar det idag. Och vad är det för frames eller ramverk då vi måste bryta? Då måste vi också ha en förståelse för orsak och verkan och att inte simplifiera saker. För det är till exempel det som händer när vi hamnar i sådana här, och jag vet att jag blandar svenska och engelska, men så är det. Cognitive bias, där vi hamnar inom vår förklaringsbubbla. Och just tar sånt som egentligen bara är korrelerande saker, men gör det som kausala. Till exempel att med enkelhet förklara Sveriges problem eller varför ett företag inte är framgångsrikt. Att sitta och säga, ja men jag vet, så, det är lugnt, ja, här är förklaringen. Oh yeah, right. Så att vi ska se. Ja, och det här, just det.
Förklaringsmodellerna har ju hållit under många år. Men nu så står vi vid en, kanske vid en förklaringskollaps igen. Och vi hör mycket om hur världens problem egentligen borde lösas på överraskande enkla sätt, vilket gör att man har igen då förväxlat korrelation med kausalitet. Men det är det som Jordan Hall sa, att we are moving from a scripted mode to an improvisation mode. Och det där skrämmer ju skiten ur många av oss, därför att vi vet inte hur vi ska förklara världen och hur vi ska agera i den för att vi ska se orsak och verkan och liknande. Det där har också utvecklats över tid. Om vi bara tänker tillbaka, eller om jag gör det i alla fall. Men mina föräldrar, då fanns det, när deras föräldrar i sin tur sa att det finns en förklaringsmodell över hur världen funkar, så kunde de lita på det. Och även om 60- och 70-talet var så här, vi ska förändra allt. Men vad landade det i? Jo, det mest hyperkommersiella, yta, 80-tal. Men då kom också något av den bästa musiken. Har vi pratat om innan att det där är vårt sätt att bryta oss fria också, musik. Så det är inte överraskande att någon av den absolut bästa musiken kom på 80-talet, för det var ett helt jäkla knäppt årtionde. Det är bara min det står inte i Verbeekers kurs, det är bara min reflektion. Men han pratar också om till exempel krascher som vi människor har och som vi kanske står inför nu igen. Titta bara på Greta Thunberg och andra som skapar en enorm revolution. De har till och med satt ett årtal, 1177 BC, så det är några tusen år sedan. Och att bronsåldern kraschar då, och att sen kommer en dark age. Men att axiala revolutionen hjälpte oss ur det. Och en av de största grejerna som vi fick då, det är flera, men det är den här så kallas på engelska alphabetic literacy. Att vi kan förstå världen med språket. Innan så fanns det ju hieroglyfer och annat, men nu så skapar man ett enklare språk som gjorde att fler kunde lära sig. Och det är ju det som är hela idén med språket vi delade mellan oss. Då kunde vi inte bara sätta ord på tankarna. Det är så här jag tänker nu. Utan du kunde också sätta en nivå till, att du kunde reflektera över varför tänker jag så. Och om vi nu är i en sån kollaps, så behöver vi skapa en ny mening och kanske komma upp med fram med nya psykotekniker som vi inte ser än idag. Vi får se. Men det är många som känner att det är fel i världen just nu. Så, två andra saker som kom förutom alphabet literacy är när bronsåldern kraschar då, det är metakognition, att vi är medvetna om att vi har ett sinne, det som heter mind på engelska då, men också second order thinking, det vill säga att vi kan reflektera över våra egna tankar, att jag kanske måste ändra mitt tänkande för att det här ska gå bättre. Det hade vi inte innan, och det är ytterligare saker som är helt grundläggande. Idag tycker vi det är såklart vi kan det. Innan var det inte klart. Då tillskrev man liksom världens utveckling till bara totalt random. Alltså så här att det finns ingen förklaringsmodell. Och det där får man att tänka på, och det säger inte Verbeek, men någonting som heter The Knevin Framework. Att du kan gå från förklaringsmodell som är extremt enkelt. Till exempel att har jag en mobil, om jag sätter på mobilen så är den på. Oj. Det är totalt självklart. Därför att, ja, det är inte själv. Men alltså, ni fattar att det är väldigt enkla orsakssamband. Eller att jag tar upp en penna och så släpper den, och då ramlar den i bordet. Sen så kommer man upp till de komplicerade sakerna. Och det är till exempel att bygga en raket. Då säger man så, it's not rocket science, liksom. Ja, för att påpeka att man säger, nej, men rocket, det är så att bygga raketer, det har ju gjorts förr. Och då kan man kolla på Elon Musk och hans kollegor då.
De bygger raketer, men då finns det ju lärdomar sedan tidigare såklart. Men de bygger det på ett nytt sätt och förfinar det såklart. Sen kan man komma över i den komplicerade, nej, komplexa, förlåt, världen. Och då börjar man mista kopplingen mellan orsak och verkan. Det är så här rätt otydligt att vänta nu, jag gjorde det, men nu hände det. Och det är där vi ofta står i de här stora, svåra problemen som världen möter med miljön och annat. Att i vissa hänseenden så är det lätt att förstå orsak och verkan. Som plast i haven, liksom, vi släpper ut det där, då hamnar det där. Andra saker är liksom, varför är det verkligen, ja, höjningar av temperatur? Alltså det är skitsvårt att förstå. Och sen det sista är ju kaos. Det finns inga förklaringsmodeller. Det är bara go with the flow. Försök att få det åtminstone upp till att det är komplext. Och sen se om du kan hitta ett recept då. Och det där är ju någonting jag tror vi står för inför med våra barn också, som sagt. Att huvudregeln någonstans för dem kommer att bli att det enda du vet är att det blir inte som det var tidigare. Men kan de leva med det och anpassa sig efter det så är väl det jättebra. Det är inte så vi växte upp i alla fall. Det fanns någon slags riktning. Sen så kom vi på pengar. Och pengar, det satte också ett värde på saker. Så är det. Det är lite märkligt. För idag så till exempel kan man sätta värde på saker på helt horribla sätt. Jag vet inte. Men det är också att pengar gjorde att vi lärde oss räkna enklare. För att vi var helt enkelt tvungna att förstå sakers värde. Också psykoteknikerna med metakognition och andra gradens tänkande, det är second order thinking, det är att och det är bra, det är att vi börjar fundera på, eller då att det är vi som är ansvariga. Det är inte bara kaos. Men vi kan reflektera över vårt eget tänkande och så kan vi säga att ja, men det är vi som är ansvariga, till exempel. Och då blir det lite lugnare därför att folk fattade att, och det är ju några tusen år sedan redan då, att när man väntar lite, det är ju vi, det är inte bara någon slump. Utan ska vi inordna ett samhälle som bevarar så finns det kanske regler att sätta då. Och sen det där har ju också ramlat över i, och det pratar inte Viveka om, men det finns en annan koppling att när vi externaliserar vår kognition, som det heter, att vi överlämnar den till någon annan, till exempel genom att bygga algoritmer, så märker vi ju att de speglar bara hur vi tänker. Annars, jag vet att jag hoppar mellan idéer, men det finns någonting i det här att i och med att andra gradens tänkande gör att vi kan reflektera över, då behöver vi också reflektera över vad vi faktiskt gör idag. Till exempel rekryteringsalgoritmer eller annat som helt stänger ute vissa grupper bara för att det är så vi är vana att tänka. Men det är också en bra sak. Därför att då kan algoritmerna till exempel visa våra svagheter. Så kan vi korrigera dem och göra det bättre. Så jag tror att den stora läxan idag är att vi ska fundera över hur vi tar oss in i flow states. Därför att flow states gör att du glömmer tid och rum och gör att du blir långt mer kreativ än tidigare. Du är varken helt perplex eller uttråkad, utan du känner att det finns en drivkraft. Så att egentligen, det här avsnittet var väldigt komplext, men fortfarande är han inne på att förklara vad är det som har gjort att vi människor kan ta kliven bortom de kaotiska situationer vi är i.
Så vi närmar oss, men fortfarande säger det att det vi tar som självklart, det är inte självklart. Det hände bland annat som resultat av stora, stora revolutioner där världen faller samman. Sen om vi står inför det nu, det får vi se, men det är värt att känna till i alla fall. Så är det. Snart kommer del 3.